Tack. Från tonårens rockdrömmar i klassrummen på Vilunda skolan i Upplands Väsby i slutet av 70-talet till en framstående karriär fylld av exportframgångar, internationella topplisteplaceringar och storslagna världsturnéer. Europe! Sätta Sverige på världskartan med sin blandning av hård och melodisk rock. Det enorma genombrottet och de riktigt stora internationella framgångarna kom med albumet The Final Countdown 1986. Men redan 1983 vann Europe den japanska publiken med spåret Seven Doors Hotel. Ett pärlband av tidlösa och ikoniska hits som Rock the Night, Superstitious, Carrie och naturligtvis The Final Countdown, för att nämna bara några, kommer för alltid att utgöra en fundamental del av det så kallade svenska musikundret. Efter Europes comeback i början på 20-talet, eller 2000-talet, har resan fortsatt med energiska liveframträdande, ett fortsatt imponerande låtskrivande och framgångsrika albumsläpp som sträcker sig ända fram till idag. Europe har inte bara överlevt de ständiga förändringar inom musikbranschen utan också blivit en symbol för konstant utveckling och konstnärlig integritet. Bandet har framgångsrikt kombinerat sin förmåga att skapa slagkraftiga låtar utan att förlora kopplingen till den tunga 70-talsrocken som de växte upp med. Europe har inte bara bevarat sitt storslagna arv utan också vågat utforska nya musikaliska territorier, vilket cementerar dem som en långvarig och respekterad kraft inom rockmusiken i Sverige och i världen. Barndomsdrömmen på att stå bredvid på scenen. Ja, tack. Och vad säger man? Vad var det en sån när vi kom in? Förortsrockbandet får kliva in i de fina salongerna. Det här betyder verkligen något för oss. Vi är tacksamma för att vi har uppskattats. Och musik och det vi har gjort. Ja, vi har känt varandra i över 40 år. Det har varit många äventyr. Det här står högt. Här är ett av dem. Det här står högt också. Vi snackar alltid om de här grejerna. Speciellt om det är i Sverige. Då blir det så här, ja, där måste vi. Det är härligt. Det betyder verkligen något för oss. Så att, tack juryn. Tack Johan. Tack regeringen för detta pris. Och det är härligt att ni stödjer musik utomlands. Så att ni jobbar på det. Det är viktigt och uppskattat. Tack allihop!